Hallå, hallå! Välkomna till Kungens akvarium med fredagsklippet. Jag tänkte börja här i vårt nya. Vi har börjat sätta upp lite akvarium här. Vi har kört längs väggarna här, men jag tänkte passa på att nämna att vi har utförsäljning på hund- och katttillbehör. Så vi har Monster Kattsand, säljer vi ut för 119 kronor lådan. Everclean, 189. Vi har massa olika foder som vi säljer till inköpspris. Samt tillbehör för hund och katt och gnagare då, som vi kör halva priset rätt av. Så utförsäljning, passa på. Tänkte också passa på att nämna medan vi ändå ute och vandrar. Vi har fått in en hel del med rötter. Så var några som är storleken större. Vi har lite medium och vi har lite mindre. Vi har även fyllt på med diverse olika stenar och lite andra rötter samt dekorationer om man vill göra det lite extra. Flying hills och diverse saker. Även en hel del sand kommit in i butiken. Dammfoder. Preparaten ska komma under veckan, så förhoppningsvis har vi det påfyllt bra. Det var ändå ett helt gäng med det mesta som man behövs. Tänkte börja det här karet idag. Tänkte börja med att nämna att vi fått in ett helt gäng med fjärilscyklider. Här ser ni en långfin variant. Jättefin. De landar på runt 5 cm, kommer från Sydamerika och är köttallätare. Det är en parbildande fisk. Jag klassar dem ändå som fredliga, även om fjärilscykliden i sig kan vara lite revirhävdande. Men det brukar inte vara några problem att ha dem. Så här ser ni långfinvarianten. Sen är Electric Blue. Jättefina. Med dem simmar även lite mindre svarta skalarer. Samt lite vita platinumskalarer då. Och denna veckan tänkte vi köra 20% på alla skalarer. Och vi har fått in ett helt gäng som ni kommer se under videon. Så 20% på alla skalarer i butiken hela veckan. Vi har fått in ett helt gäng med kamphanar också. Både whale tail, half moon, double tail. Diverse olika färger. Superfina. Även lite honor också som kommer längre fram i videon. Vi har fyllt på med slöjskärtar. Vi har red cap, orange, calico. Ja, diverse. Fyllt på med ett helt gäng. Samma gäller guldfiskarna. Finns ett helt gäng i butik. Det har kommit in Corydoras aneus. Det är från, kommer från Sydamerika. Landar runt 8 cm och är köttallätare. Och precis som alla Corydoras är de dagsaktiva och det är stimfiskar. Så jag rekommenderar minst 6 stycken om man ska skaffa. Just dessa så har vi tagit in lite mindre, men var fortfarande några som var kvar innan som är storleken större, så det är blandad storlek beroende på vad man vill ha. Vi har även Eliotti-cykliderna här, för det blir riktigt fina nu. Det kommer in ett helt gäng med kejsartetre. De landar på 6 cm och kommer även om från Sydamerika. De är köttätare och det är väldigt livlig, väldigt fredlig stimfisk. Bör inte ha dem med allt för livliga fiskar, men annars så är det inga större problem att hålla dem. Supertrevliga. Simmar tillsammans med vanliga skalarer. Går vi ner här. Vi har fått in ett helt gäng med palettcyklider. De kommer från Afrika och landar på cirka 11 cm och är köttallätare. De är relativt fredliga av sig, även om de kan vara lite aggressiva, revirhävdande då.
supertrevliga att kolla på. Ett helt gäng med dem. Simmar tillsammans med regnbågshaj, albino-variant. Landar 15 cm och kommer från Asien. De är köttallätare. Det brukar inte vara några problem att hålla dem här med andra fiskar. Utan det är snarare att hanarna kan vara ganska tuffa mot andra hanar då. Sen blir de lite äldre, då kan de börja gnabba till sig lite, men det brukar ändå gå bra. Jättetrevlig fisk. Så kollar vi här. Sen är den stora killen här. Det är en öronål. Landar på cirka 70 cm när den är fullvuxen. Kommer även den från Afrika. Han är köttätare, så tänk på att inte ha för små fiskar tillsammans med den, för då riskerar det att bli käk. En annan sak är att de ser ganska dåligt, så de lokaliserar sig med luktsinnet då när de letar föda. Utöver det så är de skygga, relativt fredliga om de inte är för små. Och så är de nattaktiva. Superfräcka. Jag har tagit in en hel... Ja, i alla fall 5 stycken, minst. Här uppe har vi en massa olika skalarer. Som ni ser, han vita med grått på kanten där. Det är en map-variant. Vi har även yellowhead som ni ser där bak. Vi har guldvarianten. Vi har altum. Paraguensis. Vi har Pinoy. Karet bredvid. Superfina. Vi har de vanliga skalarerna som jag nämnde förut. Black och Platinum. Och det är alla de med 20% rabatt på hela veckan. Så passa på, för det finns ett helt gäng med skalarer och alla är verkligen superfina. Växtkaret. Inte fullt, men det finns att ta ifrån. Det finns även växter i akvariumen, om det skulle vara så. Vi har foder, vi har levande foder, vi har frysfoder och vi har tillbehör. Preparat ska komma in. Även passa på att nämna att vi har en liten reabox här. Så man kan fynda riktigt schysst inredning till ett jättebra pris. Passa på. Sen här har vi Corydoras pygmé. Den landar runt 3 cm, kommer från Sydamerika och är köttallätare. Som vanligt är det dagsaktiva så gäller när det är Corydoras och stimfisk. Passar perfekt i små räkor och ja, smått man vill ha. Kamponerna jag nämnde. Superfina. Bara passa på att nämna, vi har fyllt på med barber. Det värsta, om ni undrar vilken det finns i förra klippet, så går jag genomgående på alla barber vi har i butiken. Det är påfyllt. Levande förare påfyllt. Jättefina guppis fick vi in. Det var allt vi hade denna veckan. Det finns mycket mer i butiken. Men ni är välkomna in och kolla, annars så lägger jag upp en ny film nästa fredag. Hoppas vi ses.